Information om ledar- och assistanshundar till dig som har en verksamhet dit allmänheten äger tillträde. Ledar- och assistanshundar är tränade och certifierade, vilket innebär att de fungerar som hjälpmedel, inte sällskapsdjur. De skapar möjligheter för personer som lever med funktionsnedsättningar att vara delaktiga i samhället på likvärdiga villkor som alla andra. Jag heter Klara och jag använder elrullstol och jag har en assistanshund som heter Moltas och är en storpudel. Jag har ju Moltas med mig varje dag och när jag ska handla i vissa matbutiker så känner jag en stor otrygghet och stress i magen att jag ska bli tillsagd eller inte få komma in eller bli illa bemött på något sätt. Moltas är ju mitt hjälpmedel så det är tack vare honom som jag kan vara ute i samhället som andra människor. Och jag vill bara att jag ska bli bemött som vem som helst. Om en person inte får tillgång till exempelvis en matbutik, ett café eller en restaurang på grund av sin funktionsnedsättning kan du som verksamhetsansvarig riskera att diskriminera. Jag heter Åsa Engman och jag har en svår synnedsättning och är blind och har en ledarhund som heter Speja som är en 8-årig tik. Jag brukar utgå ifrån och intala mig själv att jag ska kunna komma in på en ny restaurang som jag ska gå till ihop med Speja. Men jag har ju också erfarenhet av att det inte funkar. Som till exempel jag skulle gå ut med mina nya kollegor på en after work och det blev totalt nobben i dörren. Och ibland kan det vara en praktisk aspekt att jag ju verkligen måste äta under en arbetsdag. Och om jag då kommer dit och inte får komma in, då blir jag ju både frustrerad, hungrig och stressad. Du som är ansvarig för en verksamhet ska se till att diskriminering inte förekommer. Jag heter Åsa Werner och jag har autism. Med mig har jag min assistanshund Saga som är en gul labrador. Om jag känner för att ta en fika på ett café så är inte det samma sak för mig som det är för andra. Det gör såklart att jag känner en stress inför sådana här besök. Och en oro för att bli nekad och till och med ibland utskälld. Kommer det in en förare med hund hos dig, titta efter märkning med vit sele, täcke eller skylt. Och glöm inte att personer med ledar- och assistanshundar har rätt att vara delaktiga i samhället precis som alla andra. Läs mer om Diskrimineringsombudsmannens arbete på do.se.